Goddagens, Niklas säger här. Vi tittar till Jupolu här som skulle visa någonting kul med sina pistons som han har gjort här. Jag vet inte vad han har gjort riktigt, men enligt uppgift så ska det sprängas när han aktiverar de här, och jag vet faktiskt inte vad som händer. Han sätter någon redstone-fackla här på och titta. Den exploderar, den där pistonen där. Det har jag inte sett tidigare. Det måste vara något nytt som har kommit i 1.5. Himla kul det där. Ni som har mer information om detta, ni får skriva i kommentarsfältet där vad det är som händer. Jag har inte sett det tidigare, men det verkar ju jättekul. Det måste vi utnyttja till någonting. Ha det bra allihopa. Hej då.